Här har videon så tänkte jag visa er mina parfymer och sen så kommer jag också visa mina hårsaker som jag använder till håret och så. Och sen så tänkte jag visa er mina eller så deodoranter och sådär. Men vi kör igång. Vi kan börja med den här parfymen och den heter Sweet Rose. Det står där om ni ser det. Och den luktar väldigt gott, det är en av mina favoritparfymer och den kommer från H&M. Och det är 30 milliliter. Och den, alltså det här uppe, det står någonting här. Det är webbentlarbeer. Jag vet inte vad det står, men ja, någonting i alla fall läsa. Ni ser, jag vet inte om det fokuserar. Men i alla fall, parfymen ser ut så här. Och den heter Sweet Rose då. Och jag tycker den luktar väldigt, väldigt, väldigt gott. Jag har använt den ganska mycket som ni ser. Men jag tycker i alla fall att den luktar väldigt gott. Den luktar så här rosparfym. Sötros. Och jag älskar den här parfymen. Jag tycker den är alltså här, den luktar jättegott i alla fall. Och det är, ja, jag gillar den här parfymen helt enkelt. Sweet Rose heter den. Jag har en Star Nature Parfum. Alltså jag vet inte hur det uttalas, men det är melon. Och det finns ju såklart flera sådana här. Det finns jättemånga olika sådana här. Det finns Jo, alltså det finns skogsbär, det finns bubbelgum, alltså det finns massor sådana här. Och förpackningen ser ut så här. Och det är melon på, eftersom att det är melon. Alltså melonsmak, eller det luktar melon. Och parfymflaskan ser ut så. Och ja, det är melon på, som sagt. Och den är röd. Och den luktar jättegott, den luktar verkligen melon. Så alltså de här parfymerna tipsar jag verkligen eftersom att de luktar så gott. Det finns alltså massor av olika att välja på, så jag tipsar den där. Och den här köpte jag på Ullared. Nu kan vi gå över till jag har en One Direction parfym. Och den ser ut så. Eller den där med alla de kom, alla medlemmarna, Louis, Zayn, Neil, Harry och Liam. Och här står One Direction, Your Moment, för att parfymen heter ju det. Och det här är en 30 ml parfym. Eftersom man använder ju inte den här så mycket. Men jag har, ja, en 30 ml. Och det är ju en body lotion, eller nej. Vad är det? Shower gel och det är så duschkräm tror jag. Den luktar exakt likadant som parfymen och ja, den luktar verkligen jättegott. För er som undrar så ser det ut så här. Där i. Ja, i alla fall. Sen har jag Universal parfymen då och det ser ut så. Den heter Your Moment som ni kanske ser. Alltså den har så här, alltså den är jättefin eftersom att den har så här, det är rosa här uppe och sen så är det, ser ut som en krona eller typ så här. Men i alla fall, den drar man bort så här. Och så ser parfymen ut så. Men det luktar verkligen jättegott. Jag älskar den här, det är en av mina favoritparfymer. Och jag har tre Victoria's Secret och jag tänkte visa dem så. Men jag tänkte, ja, så jag har köpt dem så. Jag har strawberries och champagne. Och den ser ut så där. Eller ja, strawberries och champagne står det där. Den alltså, har jag använt ganska mycket. Och den luktar wild strawberries och champagne. Fries this boys at champagne. Den luktar så här, alltså yoghurt och champagne, men jag tycker att den är alltså den är verkligen, alltså vad ska man säga, den är verkligen, luktar verkligen jättegott. Och den här köpte jag i, eller jag köpte den på parfymeriet.
på la stan, ja, säg så. Så Strong Strong Champagne köpte jag. Jag har Berry Kiss. Och den ser ut sådär. Och ja, den är lila då. Och den ska lukta Wild Raspberry och Praline, Framboy, Sunflower här. Nej, alltså jag vet inte uttala engelska ord, men i alla fall, det står i alla fall där. Och jag tycker om den här jättemycket. Ja, och den luktar, ja, den luktar ju såhär raspberry, alltså något bäraktigt och sådär. Och den är verkligen en av mina favoriter, den luktar så gott. Så jag älskar den där. Och sen det sista jag har är Such a Flirt. Och den ser ut så. Den är så här lite rosa, rödaktig och så. Och den ska lukta Starfruit and White Orchid. Caribou. Eller så här orchidé, någon fruktaktig. Alltså alla de här Victoria's Secret är i 250 ml. Och ja, alltså jag älskar de här, för de, ja, Such a Flirt är i alla fall jättegod. Jag köpte de här två på samma gång, och så köpte jag den här enskilt. Men de har jag i alla fall, och jag är jätteglad över de här, eller jag älskar de här Victoria's Secret-erna. Och jag tipsar verkligen märket Victoria's Secret. Nej, men i alla fall, nu går vi över till mina hårstaker som jag använder till håret och så som jag har. Jag börjar med den här, och den här tycker jag inte om så mycket, men det är i alla fall en hårglitter, och det ser så, och det ska ge så här glitter i håret och så, men alltså den liksom luktar jätteilla. Men den luktar inte alls gott. Hjälp. Den ger lite glitter i håret. Om jag nu kan testa. Men det sticker. Men den har jag i alla fall. Det är hårglitter. Som, ja, som ser ut så. Sen har jag det här torrschampot. Och det är professionell dry shampoo för oljigt hår. Och jag har ganska oljigt hår, så det är bra. Men det ser i alla fall ut så. Och det är... Nu guppar telefon. Ja, det är i alla fall det är torr shampoo som man bara... Men i alla fall, det är ganska bra. Och ja, ett torr shampoo är bra att ha. Jag har en hårinpackning, och den luktar med jordgubbsdoft, och den ser ut sådär. Och den är jättebra, eller ja, den luktar i alla fall jordgubb. Den ser så inuti, och jag älskar den här! I love it! Jag har en hårspray från Swirls Co. Och nu går vi över till mina deodoranter och sådär. Och då har jag den här Hannah Montana deodoranten. Inte för att jag gillar Hannah Montana så mycket. Men jag har i alla fall den, och den luktar jättegott. Den luktar jordgubb. Så den luktar gott. Sen har jag en liknande. Som ser ut så. Och det är också en deodorant. Den luktar lite mer starkare, eller vad man säger, men den luktar också gott. Och sen har jag mina de här två deodoranterna. Och det är en från H&M, och det är White Mulberry. Och det är 60 ml. Den luktar gott. Men ja, den ser ut så. Sen har jag en till. Sen har jag, den är från Palmolive, och den köpte jag då på Ullared, och den är 50 ml. Och den luktar verkligen jättegott. Det sista jag har, det är ett Proffs original så här gelé, eller glans, hårglans, och det ser ut så. Och det tycker jag är väldigt bra, eftersom att man blir glansig om håret och så. Hoppas ni är nöjda med den här videon. Vi hörs. Hej då!